Här är en kort dokumentation av vad jag har gjort i kursen jag gick på HDK. Det här är mitt slutgiltiga projekt och innan det såg ut så här så var det först en idé. Och då bara gjorde jag en skiss, liksom skrev upp lite vad jag ville ha för... Man fick välja själv vad man ville göra för någonting. Kraven var att man skulle använda sig av Adobe Illustrator, Adobe Photoshop och InDesign. Och att det skulle kunna skrivas ut på papper. Sen så ändrade vi det att det var okej med digitala saker. Men jag ville skriva ut för jag ville ha det fysiskt. Så här var min skiss och så lite, ja men lite logdesign. Den har jag sen innan och lite grejer vad jag ville göra i Photoshop, vad jag ville göra i InDesign och vad jag ville göra i Illustrator, lite så här, de olika, hur jag skulle använda programmen och så vidare. Och sen så bestämde jag mig för att göra en liten katalog, portfolio grej. Så då för mina illustrationer, liksom typ en bok med praktexempel på mina illustrationer. Om någon ville se så kunde jag så här snabbt ta med den. Istället för att ha med någon gammal ritbok med lite halvdana saker så kunde jag liksom samla allt som är bra och kunna visa det lite snabbt, smidigt och enkelt. Och då är det här min dummy, så det här är bara klipp och klistra som jag har tagit ihop. Okej, jag vill ha kontaktuppgifter, jag vill ha en liten någonting här, introduktion har jag skrivit, vad jag vill ha på första sidan, någon slags rubrik, en stor bild och lite små exempelbilder och någon förklaring till vad uppslaget handlar om. Och sen på nästa sida skulle jag ha en annan ritteknik eller stil eller vad man nu vill kalla det. Och då första sidan här var blyerts. Det står inte det, men ja. Och här var tusch och sen så vidare. Och lite så. Och sen här är lite grejer som jag bara vill komma ihåg för mig själv. Bland annat hur man gör med skrivaren på HDK och vad jag behöver göra, lite så här deadline grejer. Yes. Mina tider för att boka tryck för tryck. Man måste boka skrivaren i alla fall. Så igår var jag har suttit i Photoshop. Nej, jag har suttit i InDesign och klistrat ihop allting de senaste dagarna. Och igår var min bokade tid. Det tog typ 3 timmar och jag skrev ut mitt färdiga projekt som blev detta. Här är min logga som jag har haft nu, som jag sa. Bara lite snyggare. Gjorde den lite snabbt bara för detta. Den blev ganska snygg, tror jag kommer använda den. Använd Older Force Illustration och vad jag heter. Och sen på utsidan är lite hårdare papper. Och om man öppnar så har man mina sociala medier, kontaktuppgifter och ett litet självporträtt. Och sen ett innehåll blev det här istället för introduktion. Och det känns bättre. För introduktion var lite random eftersom det var så ganska kort. Jag ville liksom ta ner... Jag ville ha text men jag ville ha mindre text än vad jag hade i min dummy. Och sen då på första sidan så blev det så här. Det blev ganska snyggt. Jag fick med sidnumrering vilket jag gillar. Står här var den här bilden är ifrån. Lite kort om typ vad jag försöker tänka på när jag ritar med blyerts, kan man väl säga. Och lite vad stilen passar till om man... Till exempel den här är från en barnbok jag har illustrerat. Tomtens son. Och det är ju med ett äventyr. Då skrev jag det att den här stilen passar bra till gammaldags sagor om äventyr och bla bla. Lite små grejer här. Och sen på nästa sida är det tusch. Och då skriver jag liksom det funkar svartvitt och i färg. Och lite vad den passar till. Bland annat är den... Många som tycker den ser ut som manga och därför passar den bra till tecknade serier och bla bla bla. Här är lite progress, typ en idéskiss, en skiss och en färdig bild. De här två är från en annan bok som jag håller på med. Lite fanart, wow. Ja, typ samma grej, lite text här. Försökte få det snyggt och jag försökte också få att varannan stor bild är färg och varannan är svartvit. Så det kan man ju titta på. Sen nästa här är det är typ samma, det är också den här är också gjord i tusch men jag har ett annat tänk här när jag ritar här den här
stilen som jag kallar för comic. Och ja, lite vad den passar till och vad jag försöker tänka på. Lite så här, sälja in det typ. Och sen på nästa sida så har vi bläck. Den här uppslaget blev riktigt snyggt. Den här bilden har jag spegelvänt. För att när jag ritade den i mitt block så var den här och den åt andra hållet. Och så blev det en skarv då, för jag ritade liksom över. Så då använde jag den skarven och la den i skarven på den här boken. Spegelvände den, drog lite i den för den var lite skev. För att det blir rätt så när jag ritar. För att, ja, alltså när man spegelvänder något så ser det plötsligt jätteskevt ut. Och det kan ibland vara bra att göra så, för att då kan man fixa proportionerna, för då ser man det på ett annat sätt. Så, men jag tyckte den var snygg spegelvänd, så jag sparade den så. Säljer in tekniken lite och säger varför den är speciell och wow. Och sen så har vi färgpenna. Jag kallar det bara penna för jag vill inte ha ett så långt ord. Lite samma grej här. Hur jag tänker när jag ritar med färgpennor gentemot hur jag tänker när jag ritar med till exempel bläck. Alltså det är fortfarande min stil. Man ser att det är jag som har gjort det, men jag har ett helt annat tänk när jag ritar med svart på vitt som när jag ritar, alltså att allt är färg, till och med konturerna är färg. Så då tänker jag på ett helt annat sätt liksom. Måste tänka om redan från början. Även om det är min stil så är det en annan, för mig är det en annan stil. Alltså det är ingen som ser skillnaden för liksom på min stil, men för mig är det ju stor skillnad. Och sen sista sidan så behövde jag bara fylla ut någonting, så jag bara slängde in massa små grejer och la min logga där igen. Och på baksidan har vi min lilla logga igen. Ja, jag är väldigt nöjd hur den blev. Ganska lagom storlek. Och det var väldigt kul att jobba i de här programmen och gå och köpa papper, liksom så här, känna på, gå till rum för papper, känna på pappers tjocklekarna, liksom utsidan som jag sa är lite tjockare än bladen inuti. Klistra ihop allt och sen gå till HDK och se det komma ut och skära ut allting, vika det och sen har jag sytt ihop det med nål och tråd. Jag har gjort 4 exemplar, men jag har bara sytt ihop en så länge. Jag antar att jag har så att jag kan göra fler såklart. Jag har fortfarande på allting på datorn, så den kan man ju skicka om man vill skicka sin lilla portfolio katalog exempelbok sak till någon, så finns den på datorn. Annars så kommer jag typ ha med den här när det än behövs. Till exempel om jag ska träffa någon som är intresserad av att jobba med mig. Eller ja, be någon av mina föräldrar ha den med sig och visa alla sina kontaktpersoner till exempel. Eller något. Och ja, men det var väldigt givande för mig personligen att göra detta. Att bara så här, ja, men stapla upp mina olika sätt att rita, för att det blir väldigt konkret för mig också. Alltså det blir väldigt tydligt för mig vad jag själv kan tänka på om jag väljer att rita med tusch eller blyerts. Liksom jag kan själv, jag känner att jag har en större förståelse för om en teckning kanske ska vara lite mörk och dyster. Ja, men då kanske jag väljer att göra den i bläck istället. Eller om det ska vara en väldigt gullig teckning, då kanske jag väljer att göra det i penna. För det är ju väldigt färgglatt och fint. Typ lite sådana grejer. Så jag kan liksom, jag känner att jag har lite mer koll på mig själv typ. Det var väldigt kul och jag är ganska nöjd. Och ja, slut.